vi är klart för start, lopp 1. Klart. Ett. Två. Kör. Då har vi dem iväg i det första loppet. Galopp direkt för nummer 1, Hard to Beat Lou. Vi har även galopp för nummer 3, Vickan Pop. Och även nu galopp där framme för 2, Maharani Bell. Många galoppörer här inne i inledningen av det första loppet. Felfri och till ledningen 4, Innocent Am. Som öppnades från sitt fjärde spår tog han om ledningen. Följs nu närmast av nummer 6, Sweet Angeline EP. När de strax kommer upp och passerar 500 meter. Gör det på kilometer. Tiden är 21,7. Uppe som trea sedan efter en kort lucka. Nummer 5, Borja Corin. Senare kort lucka till fjärde hästen som är återkommande 2, Maharani Bell. Sedan lucka till 7, Vikens Go Balance. Därefter också nummer 8, Cov Snapper. De är utspridda här i det första loppet. Leder gör Bo Falsig tillsammans med 4, Innocent Am. Som strax ska upp och passera 1000 meter. Och där stannar klockan på 20,6. Lugn fart i inledande loppet. Snabbast utvarv att vänta när de nu ger sig ut på detta. Följs av 6, Sweet Angeline EP. 5, Borja Corin. Samtliga finns på innerspår med dryga 850 meter kvar till mål. Då har vi galopp längre ner för 8, Cov Snapper. Ut på sista bortre långsidan. Nu några längdes ledning för 4, Innocent Am. Fortsatt andra 6, Sweet Angeline EP. Upp mot 1500 meter på 19,3. 4. Innocent Am ger sig strax in i slutsvängen. Har fortsatt någon längd till 6, Sweet Angeline EP. 5, Borja Corin därefter. 2, Maharani Bell. Men inne i slutsvängen så är det bra fart på ledaren. 4, Innocent Am. Har nu skapat sig en större lucka ner till de övriga här och med dryga 300 meter kvar till mål så ser det ut att vara spel mot ett mål där framme. För 4, Innocent Am som nu kommer in på upploppet i ledningen. 4, Innocent Am har nu ett 20-tal meter ner till nummer 6, Sweet Angeline EP som är lika klar 2. Och med 100 meter kvar till mål så ser Bo Falsig ut att kunna sitta säkert. Han kommer att vinna med 4, Innocent Am. She's the passionate one. Oh, yeah, it's like lightning. Everybody was frightening. And the music was soothing. And they all started grooving. Yeah, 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 yeah. And the man at the back said, everyone attack. And they turned into a ballroom blitz. And the girl in the corner said, boy, I want a money. And they turned into a ballroom blitz. Ballroom blitz. Ballroom blitz. Då har vi resultatet klart härifrån lopp 1. Här segrar nummer 4, Innocent Am och Bo Falsig. Tvåa blev nummer 6, Sweet Angeline EP, Viktor Roslev. 3, nummer 5, Borja
Corinne. André Eklund, ordningsföljd 4-6-5. Innocent Am är uppförd av M Bloodstock AB i Stockholm. Det är travtränare Bo Falsig AB med flera som äger. Det är Bo Falsig som tränar och det var även han som körde till seger. Ett, två, tre. Helene? Ja? Och du hämtar pris åt din dotter, sa du? Ja, just det. På auktionen så såg hon den här hästen och hon har alltid velat haft en svart häst. Och den var i född på samma dag som hon är född. Var det allt hon gick på alltså? Färgen och datumet? Ja, precis. När hon född, dottern? Den 14 maj. Och det är hästen också. Blev din dotter travintresserad? Det är nog genom mamma, tror jag. Hur länge har du varit travintresserad? Sen jag föddes. Kan du utveckla det lite? Nej, hela min släkt har hållit på med detta. Bland annat en som har varit champion här på Åby. Då ska jag veta vem du är och vad din släkting heter, men jag vet faktiskt inte det. En gång. Algot Scott var den som vann flest gånger, men Fritz Ekbäck som är min morbror. Vann en gång. Vann champion. Där började det. Mäktigt. Mäktigt, ja. Vad hade dottern sagt inför det här loppet då? Mamma, du ska bara gå upp och hämta priset här. Ja, så sticker jag till Sälen. Det är bra afterski känns det som där nu. Det kan hända. Var du nervös då för Innocent Ams debut? Nej. Nej, inte alls. Du känns otroligt luttrad, Helene. Jaha, tack. Du har gjort det här som barnspel liksom. Vad sa du? Du har ju gjort det här sedan barnsben. Ja, men vi inte, det är inte seger varje gång. Men nu var det ju överlägset också. Ja, väldigt fint. Fint travare. Otroligt. Mm. Grattis. Tack. Kretsen kring Innocent Am som vinner lopp nummer uno.